Vi har fått ett resultat. Wow. Kul. Nu i Sverige blir det väldigt, väldigt spännande. Ni har röstat och vi har kommit fram till den stunden då 7 bidrag ska bli till 5. Så håll i er, spänn fast säkerhetsbältena, för nu åker vi. Det första bidraget som går vidare, det är melodi nummer 1. New Religion med Anton Eva. Det andra bidraget som går vidare är melodi nummer 4, The Silence med Frida Gren. Det tredje bidraget som går vidare är melodi nummer 6, Tears Run Dry med Patrick Shaw. Det fjärde bidraget som går vidare är melodi nummer 7, Little Tot med Dotter. Och det här betyder att vi har 3 bidrag kvar, men det finns bara en plats. Och det står mellan Julia Alfrida, Val featuring Sammy, och Eva och Eva. Det femte och det sista bidraget som går vidare är melodi nummer 5, Rena Rama Ding Dong med Eva Rydberg och Eva Ros. Förlåt, jag blev så glad. Nu vill Christer slippa vårt tjat, för nu har vi ett resultat. Jag går ner där nere. Exakt så. Sverige, vi har ett resultat. Ja. Vi ska nu ta reda på vilka 2 bidrag som går. Förlåt, Christer. Jag vill inte störa, men kan inte jag bara få ta det här resultatet? Det är liksom en dröm. Det är därför jag sa ja till Melodifestivalen. Så ska det här kan vi inte skämta bort. Jo. Så att, nej, jag gör detta. Ja, jag ställer mig här då. Ja, det blir bra. Ja. Ja, som sagt. Vi ska nu alltså ta reda på vilka 2 bidrag som går direkt till final. Vi ska alltså ta reda på vilka som går direkt till final. Och vilka som går till andra chansen. Och vilka som går till andra chansen. Vad spännande det ska bli. Alltså, det här rummet är inte stort nog för 2 bögar. Jag drar. Varsågod. Helt rätt analys, Christer. Tack så mycket. Okej, Sverige. Nu händer det. Gud, jag är nervös själv. 2 bidrag ska till final och 2 ska till andra chansen. Det första bidraget som går direkt till final är melodi nummer 7, Little Talk med Dotter! Nu ska vi veta vilka 2 bidrag som går till andra chansen. Och det första bidraget att gå till andra chansen är melodi nummer 4, The Silence med Frida Gren! Och det andra bidraget som går till andra chansen är melodi nummer 5, Rena Rama Ding Dong med Eva Rydberg och Eva Ros. Stort grattis till er. Nu är det alltså bara 2 bidrag kvar, men bara 1 finalplats.
Snart ska vi avslöja vem som går till final och vem som får tyvärr får lämna oss redan ikväll. Och det står mellan Anton Ewald och Patrik Schan. Och den som går direkt till final är... melodi nummer 1! Nu vill jag med Anton!